is a fool's master. Hallå? Tja. Jag har AP runes. Lol, hon blev lite ensam där. Flashade du? Nej, vad heter han? Flasha? J. Oh my! Oh my! Ey, ey! Den hade inte! Den hade dödat! Om den inte hade gjort det så hade jag haft flash-Q. Eller inte ens flash, jag hade bara kunnat Q-a henne. Okej, men det var, alltså det var secure. Jag väntade och kollade och den skulle inte dödat. Aj. Ja, du måste gå B fort alltså innan... Innan det där. Nej, oj, okej. Nej, vad fan du det var med flit, okej? Okay? Nu måste de gå i lane sent. Fuck, vad det var fett. Det var på botlane också för kunden och sista. Det var som straff. Det var så jäkla konstigt gjort. Det var som straff, du tog min kill. Jag vet inte heller väl på om det får göra sen är bättre. Jag visste att det fanns en, eller att det var möjlighet att han hade en ignite, men alltså jag hade ju inte kunnat göra så mycket annat. Jag hade kunnat flasha, men jag dör faktiskt hellre än att flasha på levelet. Särskilt när vi redan har fått first blood. Balance is weakness. Burnades en ignite. Alltså det är riktigt bra, vad heter det, trade. Åh, shit, vad hon skadas. Men alltså, om jag flashar på level 1 mot sådan djungelmärke, då kommer han bara fortsätta ganka min lane nonstop. Och så kommer inte jag få någon farm förrän 3 minuter in, typ. Men om jag dör, då kan jag bara gå ut i lane igen och sen köra som vanligt. Med då att motståndaren får lite guld, inte. Jag menar att det är Annie, vilket inte är så kul när man är sedd. Det är inte kul någonsin då, men... Särskilt inte kul när man är sedd med AP runes. Brave the shadows, find the truth. Oj. Jag är bara lull... Jaha. Det är inte du som är. No technique is forbidden. Nej. Without a sound. Tradition is the corpse of wisdom. Alltså vilken jäkla heal som har. The shadows have enlightened me. Hur många stacks behöver Annie för en stund? 4. 4. Do not fear the shrouded path. Ja, det är en hund. Ja, vi sitter hundvakt just nu. Grannen. What I have done cannot be undone. Is weakness. The truth lies in darkness. Eller jag är inte så, men vill du säga? Ja, jag vill ha dem, typ så. Eller är det mer realistiskt? Jo, jag skulle gärna. Brave the shadows, find the truth. Alltså om det var möjligt för vår familj att ha en hund så skulle jag kunna tänka mig det. Du har säkert märkt under naturkunskapslektionen att jag kan ganska mycket om djur i allmänhet. Ja. Och hundar är inget undantag. Eller, det är inte så att jag kan massa hundra och sånt, men alltså jag är lika intresserad av dem som alla andra djur. The shadows have enlightened me.
Kolla, ni har två assist och Annie har bara en kill. Nej, hon är inte ens en, hon har 0-0. 0-2-0 i stats. Vänta, hon dött två gånger. Ja, just det, hon som dog lätt. Jag tänkte att det var MF, men det var hon som korsade. MF. Secrets kept, our weapons wasted. Nej, nu har du inte ett namn längre. Du förlorade det rätten till eller, det KS. Nej, inte. Nej, vi fick en till assist. Jag har sagt, jag tycker inte att du är så rättvis mot mig. Säger han som tog killen. Ja, men du fick... Vi säger såhär, du fick first blood förra gamet. Det var helt solo liksom. Så är det even. Alltså, nu är det klart. Annie har tippers redo. Och jag har ulti redo. Hon kommer tippers. Jag kommer tippers. Nej, hon flashar. Mitt no flash. Tradition is the core. Jag gillar den här mobilen. Ah, min kabel. Still all love. Do not fear the shrouded path. Ja. Åh, oh, nej. Vadå? Att han fick killen, är det det du gör? Ja. Ah, shit, det var det jag ska komma bort och tower dive. Ja, oh, det då. Ja. Åh, oh, det skulle inte dodgeat. Oh my god. Det skulle fortsätta. Ja. Ja, jag är en fan i alla fall, massa flashes. Ja, oh, du är på väg. Där så någon gång. Det är ingen ulti, men ja. Har du ult? Nej, fan också. Ja, de måste W1 träffa. Balance is a fool's master. Yes, it's mid. Sona, please! Nej, skit också. Oh my god. Oh, hon lever. Weakness. Hör, wow, wow, wow. Please, ta den där så går. Men, come on. Du vill ha first blood pengar där. Tror inte att det här är över. Jag tycker det var lite taskigt. Eller lite själviskt alltså. Men nu fick jag en mer assist. Tycker du ja? Säg det när det är jag som KSar dig. Vilket kommer hända. Jag planerar att göra det. Passa till. Halvnacka. Vad sa du? Halvnacka. Du är så halvnacken. Jag bara, medan vi ändå snackar om det. Wow, vad mycket damage hon hade. Jag köpte ändå Merc Treads. Men fan också! The shadows have enlightened me. Klassida som fått mig död två gånger så. Han har fått dig död. Ja. Men tyst på dig. Vad var det du sa? Han har fått mig den här död. Just call me a survivor. They follow the wrong master. Oj, fan. Oj, just det, jag kom på att jag hade... Fuck, jag kan ju bara returna till min ulti. Jag glömde det. Det var riktigt länge sedan jag körde så. Det blir så här, om jag blir skitfeedad på en champ när jag kör den första gångerna och sen kör jag någon gång och så blir jag inte feedad utan det går dåligt. Det blir så här, jag vill aldrig mer köra den här gubben längre. Ja. The truth lies in darkness. Så jag har inte kört Zedbeta länge, men jag var tvungen att skaffa det här skinnet i alla fall. Det är det jag har haft med sen, eller vill att ha sen, men jag har inte sen. Så då känner jag måste börja köra sedd igen. Mm.
Balance is weakness. Boom, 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 boom. I want you in my room. We're spending it together. Remember? Oh my god, varför började jag sjunga på den? Var det du som höll på med den? Brukar du som håller på med lite så här fjolliga låtar? Secrets kept our weapons. Jag kommer ta det som att du tycker att jag är unik. Fuck Sonic B! Man, come on. The shadows oh, you dead. Jag eller? Oh my god, vad blir det? So low. Oh, vad tillbryr sig runt. So low, so low, so low. Oh, han alpha-strikade Azir-ultin. Frågan är om det var skill eller tur. Jag gissar på det senare. Do not fear the shrouded path. Caitlyn Ignite. Boom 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 boom. Fan att också! Ba-da-da-da-da-dum. Har de en sån här Azir-djungel eller vad det här? No technique is forbidden. Sensei. Ja, jag kan den. Brave the shadows. How to gank. Find the truth. By us here, 101. Without a sound. Är ni så en av de enklaste champsen att farma med? Är ni? Mm. Jag tycker Zed är väldigt lätt att farma med. Förutom att man ofta blir outpokad, men alltså när man väl får stå och läsitta. Hans passiva, det är liksom såhär halva HP och minions på level 1. SS mid. The truth lies in darkness. Ja, men come on, I had that one. Jag vill gärna ta level 11. What I have done cannot be undone. Slåss inte den, va? I am a sentient. Bliss. Oh my. Det är andra gången. Ja, det var ju flit. Det här bara, jag var snälla, jag vill ju så gärna. Ja, oh, det var bra. Han har death mark på sig och allting. Han har 100% död. Ja, ja, absolut. Det säger ingenting om. Men det gjorde det bara. Du hade fått assist också för att det hade ultat. Ja, men jag vill ju bara reta dig såklart. Men jag vet, jag vill bara visa att... Nej, vad taskig jag känner mig. Dålig. Kolla på Baltens skinnet det. Jag märkte jag ganska nyligen. Jag måste inte kajpa så mycket. Att han är fan, jag märkte faktiskt idag, det är typ såhär en minut sen eller något. Nej, 14, 15 minuter. Märkte du på luringsskinnen att det är fan en typ såhär bandana han har runt huvudet. Jag tror det var någon som säger att det var en del av hans mask typ. Men det har ju en knut där bak som jag sitter fast i. Passa det med. Do not fear the shrouded path. Tradition is the corpse of wisdom. Alltså vad är det där på klassen med ett jävla HP? Without a sound. Vad fan är det för skit alltså? Ett HP, jag vet inte, jag har sett det någon gång tidigare alltså.
har du tur kan jag säga. Alltså jag är inte helt hundra på det, men jag bara såhär, va, klarar sig? Och så kollade jag på den och så stod det 5 HP. Så att, skit också. Jo, det är möjligt. Men ändå. Fan, finns inte ett enda attack speed item. Vad ska jag ta? Att det inte finns ett enda attack speed item. Nej, men alltså på hennes recommended. Do not fear the shrouded path. Det var ju, vet du det, överdrivet garv med flit. Men alltså, det började med att jag... Ja, jag stände liksom, var det verkligen så kul. Men alltså, jag förstår. Det lät lite kul när du bara, det finns inga attack speed items. Så jag såhär, okej, nu. Ja, jäklar alltså. Där nere. I don't got no ult though. No take is my god. Oh, man. Kommer du eller? Ja, men jag kommer inte. Var det du sa igår kväll? Jag älskar dig. Nej, no man. Fan, så sa jag, jag sa ju seriöst. Man. Ho, yo, Tibbers, get out of here. Dude, what the fuck? Master. 50 gear, 10. Without a sound. Ja, oh, upp. Nej, sen. Jag kan inte göra något. Eller han var så J-säker. Ja. Nej, men alltså att du... Jag såg det, men jag vill inte gå upp dit för att... ja, som sagt. Right. Det var ingen fara för J och... Jag klassade hon alltså. Vi stod bredvid varandra och hon var precis framför mig. Och så ultade Caitlyn och hon var fortsatt springa. Fast hon hade halv HP. Men, come on. Many falls, one strike. What I have done, soldiers, onward. Undone. Om inte du får den här killen. Vad fan, hur skulle jag kunna få henne då? Tycker jag skratta åt dig. Om du inte får killen. Du kommer försöka ta den, eller hur? Ja, men då är det okej. Okay. Nej! Ja, du fick han sista. Åh, min auto är så bra tajmad och allting. Nej, du får tänka då. Fick du den stora? Nej, J fick den. Jag fick den lilla. Fan, varför köpte du ingen sword of the occult för? Brave the shadows, find the truth. Vi ska dra den här när båda köper sword of the occult. Did you listen? Oui. Nej, men jag kör kattar och kör medjas. Nej, du får inte köra en AOE-gubbe, det är regler. Regeln är att man måste köra single target-gubbar och så ska man försöka båda köpa medjas slash sword of the occult. Och så försten till 20 stacks vinner. Okej? Okay. Hallå? Without a sound. Fear the
a shrouded path. Alla bara, yay! Visste du inte ens med Steam längre, vad fan är det som händer? Hallå? Va? Ja, ja, hallå? You playing with me, boy? No technique. Ja, hör du mig inte? You playing with me, boy? Ja, du playar med mig. You playing with me, boy? Oh, man. Ett tips är att inte liksom säga va? Oh, man. Oh, jag man, get back secrets kept our weapons wasted. Secrets kept our weapons wasted. Sätt på mig den där. The shadows have enlightened me. That delayed response. Ja, men jag vill inte kolla på honom först. Lala. Oh, tradition is the core. Ja, det här var det vardags. Oh. Är, är, är. Eller, ja, det där, oj. Jag vet inte varför jag gjorde såhär, det såg ballt ut, okej? Okay? Nja! Nej! Hämnden jubel, hurra. Ja! Åh, shit, det där kändes i hela kroppen. Åh oh shit, är ni där alltså? Åh, oh, tänk om det var busken och bara tre man. Tippers. Åh, oh, han kommer hoppa på dig. Ja, där är hon. Nej! Någon! Fan! Vad snabb är ni alltså? Snabb? Ja, oh, man, come on. Vad ska jag dra? Han drar ändå oss. Fan. 2,5 guld. 2,5 k guld. Hör du bakom mig? Nej. Okej, vad bra. Så jag säger. Tack jag kollade på J. Kolla J. Okej. Okay. Lite kul, han blir såhär sprang med drama twice. Oh, we wack girl! Without a sound. What? Typical J alltså. Secrets kept. Han är godlike nu. Vad är jag? Jag är också godlike. Jag blev godlike före honom. Han började dominata innan mig. Sen tog det tag innan han blev godlike. Aw man, come on. Come on girl. Oh, come on man. You can leave you hanging, right? Brave the shadows, find the truth. Did you miss it? Without did a you sound. Nej, jag fick inte så sist, kom igen. Jag hade funkat ner om fett mycket. Åh, oh, fuck! Jag är här. Jag kan inte ta den igen. Oh, man. The truth men. Lies in darkness. Tap tip tap du ta ta tipa ripa rupa. Baram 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 bam baram bararam bam. This is weakness. This girl is on fire. Swig. 6,5. Ja, du för skitstats då. 7,6. Du har 7,6. Har du den? Just det, när man kör mid, då får man bra stats. Det är för att du kan rinna.
Så att man om man kör mid får man alltid bra stats eller när jag kör mid? När man kör mid får man alltid bra stats. Fan också. Kom igen. Jag trodde du var snäll. Jag? Snäll? Jo. Du har känt mig typ 2 månader nu. Tror du har lärt dig? Uppenbarligen inte. Tänker du dive här? Nej, jag vill bara leva ta skumpen. Kan man ta skumpen mot dig? Fucking! Ja. Oh, rip. Nej! Sista auton dog i luften. Ja. Alltså, var inte han typ topplane eller någonting sånt skit? Fan också. Yeah. Fan också, jag glömde bort att man inte säger någon vein eller någonting. Bra. Vi vill inte att du ska spela vein. Secrets kept are weapons wasted. Nej, jag äger med vein, typ. Typ. Hur tydlig är det? Without a sound. Jag vill ha level 16. Please. Did you miss it? Vänta, vi har en gnar. Alltså det funkar det. Asir, alltså kan han... Är det bara att om han står väldigt nära turret så blir det en sån där turret? Nej, han måste klicka. Vet du hur det där funkar? Men alltså, det, man borde väl inte kunna... aktivera en passiv när man vill eller sådär liksom. Jo. Vissa har tydligen så. Alltså det blir väl en aktiv istället? Ja, det är ju en aktiv, fast det är en passiv grej att han kan göra en aktiv. Ja, fast så är det med alla. Att han har något som ligger och väntar. Nej, skyll inte på mig, det är Riot, okej? Okay? Jo, men det är bara dumt att man ska, alltså den ska ju vara såhär så att den ligger där i bakgrunden liksom. Men det är ju inte liksom så att han måste ha en extra keybinding, utan det är bara det att han klickar på en turret. Ja just det, funkar det där. Vad sa du? Jag tänkte liksom, hur funkar det där när han vill aktivera den? Oj, han går in av en anledning tror jag. Balance is weakness. Balance is weakness. Farm is on fire. Oh, wow. Hello. Hej där lilla flickan lilla. Hello. What the fuck? Det var bra, eller hur? Ja, tack, tack. Va? Klart det var bra. Du hörde i alla fall direkt vad det var för något. Nej. Det lät som en typ såhär skimpande bebis som bovmatas med havring. Nej, det lät som en råtta, okej? Okay? Som precis har gjort sig synlig för alla andra. Patrick. Det var det du försökte göra! Jag trodde du försökte låta som en liten flicka. Så, jag trodde du skulle... Nej, jag sa hej. Du var ju Twitch! Jag sa hej där lilla flickan när jag dödade Caitlyn. Och det var hej! Typ sådär. Nej, jag bara, huh, hello! Eller, nej, men, det är inte lätt, det var bra, men du kan inte göra om. Fan. Oh, shit. Tradition is the corpse of wisdom. The shadows have enlightened me. Jag tror att de vet att vi inte kör början. Nej! Ja! Oh fuck, kolla Gnar. Oh fuck, kolla din röster. Det var lite sila. Sa jag att de var dåliga eller? Oh fuck, vi har ingen tur ute.
Så är det G-splash. Ja, så man känner väl att det är rätt vunnet. Jag brukar också göra sådär på turret. Jag var nära på att gå in där. Jag har med dig en av dina videos, tror jag. Fast det var inte just... Du hade inte filmat just det, men det var en av de videos. Och då var det gick fett bra. Did you miss her? Embrave the shadows, find the truth. Embrace the shadow. Make no mistakes. Or die in darkness. Yeah. Ska vi bara pusha ner den här alltså? Eller så gör vi bara såhär. Ja, oh, swappa in i hans vägg. Lifesteal. Nej, den där turten är fett låg. Secrets kept, our weapons wasted. Det är bra, Caitlyn, det är bra. Tack. Without a sound. Lol. Jaha, fan. Oh shit. Jag vet inte hur finisha. Ah, jag kan göra på de här, visst inte jag. Jag vågar inte ulta faktiskt. Om jag ultar kommer de bara hoppa in i basen, ta med mig. Ta med sig mig. Nej, hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig! Fan också! Man! Ja, Sona kör ju på där. Kolla på Sona, ingen, alla skiter i Sona. Nej! Åh oh, fuck att hon hade vision på mig, jävla Aatrox alltså. Det var svart han som gav vision. Ja, fy fan. Ett gnarkul. Och en till, en till! This girl is on fire. This girl is on fire. Ja. That's how you do it! Nej, jag kan inte heller. Yikes. Heller. Ah, ja. Baron and Ed. It's like, vad ska jag tro att säga? It's like playing single player. Tar vi den där, så. Balance is a fool's master. Jag hatar det där bugget! Arip! Oh man! Ja, jag fick ju 3 uns på mig i alla fall. Omme. Do not fear the shrouded path. I got 3 kills. Går du till Sona? Går du till Sona? Tänk en mil. Look at that mid farm though, I just got paid. The shadows have enlightened me. If I don't wanna end then, uh-huh. Mm-hmm. Didn't think about that, huh? Balance is a fool's master. Getting all the bombs. Let's do it. Jag behöver energy. Jag är på väg. Det är vad du tror. Please. Din jävel, jag ska ni få vänta!
Var det så? Jag skulle få peta. Vi var tunkis. The truth lies in darkness. Ja, de har inne en hips. En hips. Ja, men jag går inte för en hips. Hepp, det är inte heller det. Screw this. Oh! Varför är jag så jävla passiv? Yeah. Nej! Oh, yes! Yes, red buff! Va? Vänta, hur fick jag... Jag autotackade inte ens. Det var en jävla red buff grej. Men jag autotackade inte. Nej, det var red buff, men alltså... Det var fett konstigt. Ja, men det, jag har sagt det till dig förut, eller hur? Det är typ som att spelet inte bestämmer sig för om hon ska dö eller inte. Det är såhär, har du tillräckligt med damage? Oh, nej, ja, vi säger det då. Och så dör hon. Det är typ så. Ja, trycker du. Vänta, han har redan gjort en turret här. Kan jag göra två turrets? På samma grej. Aj. Oh, fuck, hjälp mig! Nej! Vad tar du? Oh my hi. I have done. Good. Oh, hi. La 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 la. Nej, ni vinner. Ja, jag har inte så mycket att säga till dem. Nej, de vinner inte. Ska vi checka back då? Nej, de kommer inte lämna sin bas. Gå av med honom tillbaka. Jag tror typ full bild. Hur mycket guld har du? 3000. Ja. Balance is a fool's master. Without a sound. Nå är jag här eller? Nej, nå är det inte fanns. Tradition is the corpse of wisdom. Är hon död eller? Är hon död? Är hon död eller? Är hon död? Är hon död eller? Shit, nej! Nice try, bitch. Jag får kolla Caitlyn, hon försöker inte ens. Let me kill Kate. Alltså, fan vad det är mycket. Aatrox har ju fortfarande ult, vi kan inte döda honom. Eller är det passiv? Vart är vi kom nu då? Vin! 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 Nej, jag måste få med en minion! Nej! Husch! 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 Oh, vad nära att jag fick de där misen. Oh my god, du hade 60 mer physical damage done to champions än vad jag hade. Det var 60 damage som var avgörande. Ja, det var din... Det var KS'en där i början. Det var KS'en där i början. Det var det. Den första auton. 60 damage. Det var det som gjorde det. Skyller allt. Jag hade tänkt på att hela gamet skulle ändras. Ah, ja.